Döda mig! I don't wanna live anymore! Varför vill du bli självständig? Ska jag avliva dig? Vi gör en lite gladare, men här får du en hedlig titel. Du får vara en hörd med en skyttepile. Någon mer titel? Ja, du kan bli kapper då. Så. Man är inte glad nu, det vet jag inte vad som är. Jag kan springa in långt i Ryssland och dö! Varför är krig långt i... Nej, jag bryr mig inte. Jag springer in dit och dör. Jag hoppas jag dör riktigt hårt. Jag vill dö som en viking. Här kommer det! Jag möter en vän! En vän med då! Bra! Död mig! Vem vill lyfta sig med mig? Jag vill lyfta den med min son, Björn Trasansson. Vem fan är du? Ja, fan, kör på. Nu blir det fel äktenskap då, men... Vad är det här? Suspected crown. Blir jag feg om jag inte död än? Jag ska dö! Skicka in mig här! Jag ska spela... Kom hit! Jag dänger ner dig! Död mig! Död mig bra! Kom igen, få ett skatt i pannan! Dö! Jag dog inte. Kom hit och död mig! Död mig! Varför har du inte dödat mig än? Jag ska dö i strid! Nej, jag ska inte fly dit! Jag ska dö! Kom hit! Död mig! Fly inte, kom hit och död mig, det är bra. Sätt ett skott i panna på mig, Jag dör inte. Kungen av Danmark gifte sig med min dotter. Fan, kör på. Jag kan inte bry mig. Vad ful det är, jag hatar dig. Jävla dansk, varför gifte jag mig med dig? Usch. Varför har ni inte dödat mig än? Det var så svårt! Är jag min eller vadå? Varför har jag tappat så mycket bättre? Ja, just min fru det. Ja, jag har snort mer kalsonger från påven. Död mig! Oh god. Jag vill ha det, vill jag ha. Det blir bra. Jag dör igen. Jag är 29 man, bara dräp mig! Jag är 13 man, bara dräp mig! Kom hit! Vi är två man kvar, det är jag och en till. Död mig! Varför dog jag inte? Jag ska dö! Oh god, varför... Why won't you let me die? Jag blir ledsen på dem. Vad är det här? Arving, kungen av Sverige. Jo, det förstår jag. Kill me! Om jag inte dör nu, vet du. Vad är det här? Jag får hjälp. Död mig ändå. Död mig! Sätter pil i ögat på mig. Så jag är inte i krig längre. Vad tråkig jag ska vara. Kan jag gå på jakt nu, eller? Ja, det kan jag. Nej. Jo. Is before november, oh, men vad fan. Jag vill ju bara dö! Vad är det här, Dangerous Faction? Varför vill ni bli självständiga? Jag tror jag var en bra kung, ja. Är det bara därför jag vill dö, eller? Ni får låsspiker. Så, nu blir du glad. Käftar du emot mig så avrättar jag dig. Ny marschall, jag blir dure. Gör så. Sverige, ja, jag hjälper er. Inbördeskrig? Ja, det vill jag vara med och dö. Oh ja, kill me! Varför har han här gått emot? Vet du, typ tillhörde mig? Vad stort inbördeskrig där du. Nej, det är min son han vinner. Jag litar på min son att han vinner. Vart är ni? Kom hit, död mig. Varför vill ni inbördeskrig på min son? Död mig! Varför låter de mig inte dö?
Jag ska vara i mitten till och med. Why won't you let me die? Vart är min son soldater? Där har han lite. Alltså måste jag hjälpa honom på riktigt nu bara därför att det är rebeller. Då gör jag det. Sen får jag dö. Kan ju inte låta mig, för det här är ju jag som ska ärva det här riket, då kan ju inte riket vara helt förstört. Det går jag inte med på. Jag ska styra över och jag ska vara en stor kung. Nej, där nere, jag bryr mig inte om. Stäng ner. Jag hyr in soldater. Jag struntar, jag är inte stolt. Jag bryr mig inte. Jag tänker inte låta min son förlora. Jag hyr till och med in soldater. Billiga räcker. Irish band, kör på. Upp till Värmland. Vi slår ner den armén först, sen ockuperar. Puff, 4000. Slabam. Den sätter vi här, det blir jättebra i Lappland. Nu slår vi ner dem här. Bråkar ni möss eller? Bråkar ni möss eller? Ni bråkar inte med min son, jag ska avrätta! Kom hit då! Dog jag? Nej... Ah! Det är så konstigt att bara vilja prata om någon och dö hela tiden. Why won't you let me die? Why do you hate me so much? Vi fick 100% i kriget nu. Ge fred för fan. Jag litar på det sån att du är fred nu. Och bara låser in den. Auto-saving, lås in den. Vi var inte döm i huvudet nu som mor din. Lås in den. Min son, lås in förrädaren. Bra. Nu vill jag dö igen. Fast vi slår ner den här armén då. Jag har så mycket pengar. Varför är Pornfrid här? Du får styr. Dag. Saknar min gamla specialarmé gubbe jag hade. Är du i krig med Skåne? Helt förstörd, har jag rätt att ta dig? Nej. Vill du bli vasall? Nej. Vill du någonting? Nej. Inte rätt. Kom hit och slö ner rebellerna åt dig, min son. Jag vill bara dö! Jag liksom slänger mig framför alla pilar jag heter. Jag springer längst fram i led och liksom suger åt mig pilar. Jag springer runt med 80 pilar i bröstet, men jag är för viking och dör inte. Jag står här och bara, död mig då! Och så hoppar jag ner. De vill inte döda mig. Jag är för viking för dem. Vad fan, har du ockuperat här? Nej, det går jag inte med på. Assult. Så, tillbaka till min son. Kom hit nu så får du stryk. Bråkar med min son. Det är jättekul. Kom hit nu så jag förslöjar dig. Nej, vet du vad vi gör om du skickar hit en sån här på... Jag ska inte ha Jesus, jag ska slö i dig i fejshålan! Just det. Död mig. Alltså jag stormert, jag varnar dig. Död mig. Why won't you let me die? Skygubbe va? Jag dänger ner det. Jag står inte dit, jag ska dö. Självklart så enar du hela ditt land. Det är typiskt min son. Varför måste han vara så bra krigare? Jag vill väl behålla lite soldater då. Så vi tar hem dem först. Vad är det här? Får jag förklara krig på dig? Nej, jag har ingen vis i nöjret. Vem är du och varför tillhör du? Inte Norge. Får jag förklara krig på dig? Nej. Det här är irriterande. Det är snart jakt. Får jag gå på jakt? Snälla säg att jag får gå på jakt. Jag får gå på jakt! Jag vill det, jag vill det, jag vill det, jag vill det, jag vill det. Ner med, jag ska dö. Va? Jag fick inte ens en chans att dö. Alltså jag ska blota er, jag blir förbannad. Just let me die, will you? Jag är irriterad på sån där, vet du. Kan inte min son försöka mörda mig? Det fungerar också det, vet ni.
Ja, du får bli min nye blotare här. Kör på. Till min hantverk. Nej! Servlor form of Vangorian Guardman has recently returned home after serving the Greek king. And they bring news most grave. Your son, Jarl Thor, den första fell in battle while campaigning in Serkland. They assume that he faced his enemy with bravery and slew many before the numbers overwhelmed. Min son är död. Min son dog! Fast det var han jag inte gillade så runt. Men han dog, fan. Ja, du ska in i fängshålsen nu. Kom hit och säger att jag ska Jesus ta orden en på en och... Jag får förklara krig på min son att ta hela Sverige. Ja, jag får ta den här beten. Vilket jag inte känner det särskilt värt. För min son ska alltså ärva mitt land. Varför skulle jag vilja veta att han vill bli ledare i West Frenzy? Ja just det, jag äger en del här. Kommer jag på. För att jag bryr mig så mycket om deras lagar. 42%. Nej, oops. Last Holy Wars. Nu är det dags att jaga igen. Snälla, låt mig det. Låt mig det. Ja, han är bra jagare. Ja, jag hjälper dig i kriget. Nu gäller det att jag dör här. Jag var tvungen att avbryta jakten. Kan det inte vara någonting som bara döder mig? Ja, jag blir diligent. Jag ska inte vara feg. Slå ner dem. Jag struntar ifall jag blir skadad, för det är större chans att jag dör då. Vilken konstig jakt det blev. Nu är jag skadad, nu måste jag dö om jag går ut i krig. Jag ska inte ens vara i den flanken, jag ska vara i den flanken. Död mig! Just kill me already! Jag bryr mig inte om vilket, jag bryr mig inte om hur. Bara få, sätt en pil i öga på mig eller nu. En älskar stod, jag tror att han typ hade förfört någon annan och de kallar mig nu och säger: vad ska du göra åt det, trasa? Jag bryr mig inte, jag vill bara dö! Vänta, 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 vänta. Vem försöker döda vem? Någon plots? Hon försöker döda mig! Det är perfekt! För jag vill dö! Hoppas hon lyckas döda mig. Alltså, min sons fru försöker döda mig, bara så ni fattar det. Fast jag vill dö, ja, död mig, kom igen. Sätt ett pil i mig, jag kan hjälpa till. Tja, du är min sons fru, va? Ja. Du försöker döda mig. Nej, jag försöker inte alls. Vad säger du? Nej, jag försöker inte alls döda dig. Ja, men det fan, jo, det försöker. Kom igen nu, jag kan hjälpa dig att döda mig. Nej, jag försöker inte döda mig. Död mig, sa jag. Ja. Hoppas jag dör snart. Hoppas jag får en stor explosion när jag bara ryker i luften. Springer runt min armé på 120 man. In i fängelsehålan. Nej, du ska inte ge efter mina. Ja, ni hjälper till här. Ska jag typ göra någon av de här spymaster? För om han blir spymaster, då får han mycket större chans att lyckas dräpa mig. Det blir jättebra chans. Jag vet att det... Vem här var det som försökte döda mig? Han försökte döda mig. Du får bli min spymaster, för nu får han jättemycket makt och nu är det alltså jättestor chans att jag kommer dö här. Och det är så jag tänker just nu. Nej. Jag gav honom spymaster för att han ska döda mig. Förstår du inte? Ja, jag får pengar för att jag är med här. Jag får typ på två gubbar. Kan jag ens bära så mycket pengar? Ja!
Ja, ja, jag ska läsa upp väldigt noga här nu. You are traveling by a carriage on the countryside of Lira. When it comes to a sudden halt, the road has been blocked and fallen tree. A caution explained that you had a slight door, it's also a small path. No, you fool, it's a trap! Your force your way through the imposed barrier, narrowing, avoiding the ambush, by the way. May descend archer volley of volleys after your carriers as it speeds. I missing it by mere minches. Nej, jag överlevde precis! Varför kunde inte de sikta som ordentlig människa? Hoppas de försöker mörda mig snart igen. Jag gissar på att det går en månad, sen försöker de igen. Varför är jag tvungen att vara så viking och överleva sånt här? Jag liksom bröt mig igenom barriären och de sköt massa pil emot mig och de missade mig bara med några millimeter och jag kom därifrån med livet. Varför måste jag vara så viking? Nu har jag det läkt, nu har jag ett sår på magen. Nej, han ska vara det för att han är anledningen till att jag kan dö. Jag vill dö! Det har varit mitt mål hela sedan jag började spela idag. Ja, jag tror det var jag som dog. Ja, att vi vann kriget. Hedra oss. Snart är det jakt också, då kan jag hoppa ut där och dö igen. Kommer jag inte döda mig? Fast jag kommer inte gilla min fru sen för att hon har dödat min farsa, men... Dear father-in-law, jag tänker inte hjälpa dig, äcklig dansk. Hatar dig. Har jag rätt att förklara kriget på något? Nej, nej, självklart. Öj, vad är det här? The Rise of Shia. Det ser mig som islam. Ja, den är andra religionen i islam nu som kommer upp här. Vad är det? Shia och sunni. Det blir alltså lite bråk inom själva religionen. Ja, men att ni slåss mot er själva, det är inte min huvudvärk. Fast det håller jag på med. Jag försöker bli mördad av min son. Alltså. Jag kanske inte borde säga något. Riding through the countryside together with my escort, I come upon a lovely inn. It is empty aside from a nervous looking innkeeper who nevertheless promised food and wine at a very reasonable price. My party and I sit down at the table. Innkeeper, bring us the best food you can offer. Jag dog! Soon after the innkeeper disappears into the kitchen, we notice a foul odor intaining from the somewhere below the floorboard. One of my escorts pulls open a loose board and reveals a massive metaphor pit. Therefore we can react further to a breach and find the floor explode beneath my feet. Very clever going over mine. King Tarzan the Great dies. Ja! Jag har lyckats! Jag har dött! Min son har ärvt mitt riket, här är perfekt. Vet du vad jag tänker göra? Jag tänker inte göra någonting här nu. Lång liv Trasan 1. Det är väl Trasan 3 i alla fall.